Är det där? Mycket blod gissar jag på. Lite mer. Jag kan nu säga att de gör definitivt mer än vad vi gör. Alltså när det gäller pluggande. Vi har ju som sagt en mer praktisk linje så. Samma sätt att de inte är egentligen som håller på med psykologi. Jag pluggar. Jag vet inte. Men det är väldigt populära psykologerna. Nej, vem fan sitter och pratar om psykologer på sina lektioner? Håll käften för fan! De sitter och ritar och pratar om killar. Samhälls, jag vet inte, det är väl... Men det är väl personligt val om man inte gillar att jobba med människor så är det samhälls. Exakt. Det är som en uppgradering av typ barn och fritid. Hjälter, ja! Det är ju det. Jag menar för att det är mycket psykologi och kommunikation. Och för att det är kul att veta människans samspel mellan varandra så att man förstår innebörden av de handlingar och val man gör. Vad jag vill bli, det är väl... Jag vet inte ännu, men någonting som... Någon som arbetar med människor är väl det jag tror jag ska bli. Jag tänker på också att man kan vara media. Där får man lära sig hur man berättar med bilder. Allmänbildad och utvecklande. Det är roligt att ha samhällselever. De är ofta positiva, de är intresserade och de är glada. Så att det är kul. De som jag då har erfarenhet av just nu, jag undervisar nu i en samhälls- och ekonomiklass 3. Jag skulle vilja påstå att de är ambitiösa. De verkar intresserade, så jag vet inte om de spelar för mig, men jag tror de verkar intresserade. Och sen, de har ett bra eget driv, alltså en egen motor som faktiskt gör att det händer saker. Då tänker jag på faktiskt så samhällskunskap och media. Alltså eftersom jag då är, jag tänker mig hur reklam och sånt tänker jag. Alltså nu träffar ju dem bara, jag träffar dem bara i ämnen som handlar om SO-ämnen. Men jag ser också att de är väldigt på vad det gäller media här, och jag har stött träffat dem i samband med att de har gjort intervjuer med besökare av skolan. De pratar ju då med bland annat Petter här, gjorde det på ett lysande sätt tycker jag. Och de är som nyfikna på oss ämne media, skulle uppfatta. De samhällsundersökningar, intervjuarbete, göra film. Sen ekonomerna, de har ju på, hör jag liksom snack, de håller på mycket med sina egna företag och företagande och berättar om det. Och väldigt inne det jag då hör också från dem, att de bryr sig mycket om det som rör just om företagande. Ja, det verkar liksom, det verkar på något sätt, framåt på något sätt, det gillar vi. Tycker om det jag ser. Och nu ser vi bara deras bästa sida, kanske, jag vet inte. Men det är det de visar i alla fall, det är som jag ser. Media ska du välja om du är intresserad av foto, film och redigering. Här får du lära dig om hur kameran fungerar och dess olika inställningar. Om hur man gör en film och hur du använder dig av program som till exempel Photoshop. Du får även komma med egna förslag på vad just du hade velat testa göra. Beteende däremot ska du välja om du är intresserad av hur människan tänker, känner och handlar. Psykologi, sociologi och kommunikation är 3 huvudämnen där människan just står i fokus. Ekonomi är något för den som gillar hjärngympa. Du lär dig vilka olika typer av ekonomi det finns och du får även prova på hur det är att driva ett eget företag. Vad är det här för något?